Hej, hej. Hej och välkommen. Tack så mycket. Du ser ut som en glad prick. Det är jag. Ja, vad härligt, vad härligt, vad härligt. Vem har vi framför oss? Jag heter Molly. Molly. Slappna av, ta några djupa andetag. Ner med axlarna, som Christer skulle sagt. Hoppa hade Christer sagt. Vad kommer du bjuda på? Vad ska du sjunga? We don't have to take our clothes off. Kör igång, vännen. Not a word from your lips, you just took for granted that I want to skinny dip, oh, a quick hit. That's your game, but I'm not a piece of meat. Stimulate my brain, no, the night is young. So are we, let's just get to know each other slow and easily, oh. Take my hand, let's hit the floor. Shake our bodies to the music, maybe then you'll score. So come on, baby, won't you show some class? Why'd you have to move so fast? We don't have to take our clothes off to have a good time. Oh, no. We could dance and party all night and drink some sherry wine, no. Molly, jag är så nyfiken på hur känns det? Hur känns bättre när jag börjar sjunga. Okej. Okay. Axlarna lite upp och lite... Och så här. Högre nivå än... Och byt varandra. Ingen nämnd, ingen glömd som vi skickar vidare. Ja. Så på det måste jag, utifrån min synpunkt, faktiskt säga ja. Jag tycker för tidigt. Det är nej för mig. Och jag håller tyvärr med... Kronen. Men ja, nej, men jag håller med. Ge det lite mer tid. Och som sagt, om det verkligen är det här du vill så får du bara fortsätta köra på. Öva så mycket du bara kan. Och då inte bara på sången, va? Mm. Nej. Utan helheten. Okay? Ta plats. Ja. Tack så mycket. Tack. Hej då.